Steinbjørn Hardley, nu du akkurat vært skrevet vi Lars Kålen om vinna kreppene vi Kålenkoren. Hva særlig har du finnet på ord i det? Ja, jeg kom vi tog vana om att jag provokerar sin tro i min huxna hotte. Och det är näst. Det har också om att jag vill provokera till att huxa örvuse och i mån till det som man vanliga huxar och som man vanliga människor som är fyrtöka och arbetar vid lastel. Part av det stället är man ger några ting rött men jag gör det som hem i till att människor potential är eisen helt lägga det något bättre. Ta i huxa om kvar vid det här och fyrtöka om några år. Ja. Helt du at du først gjør også annerledes nå til du for at arbeids her i morgen eller i kveld? Jeg føler godt sier at seta til inspirasjonen og til tanker sette til Lars Kålen inn i den sammenheng som jeg arbeider dagligene for at vente og dreie tingene og råkne vi at det kommer til at noen ting gjør i Ørvus. Ja. Mat av suttja, starfolk og lastliv på. Ja. Det var spennende og god ettermiddag. Takk for det.